Vi fortsätter med vårt modellerande här och vi ska titta lite grann på skillnaden mellan linjära modeller och exponentiella modeller. Och då har vi så här att värdet på en aktie minskar från 395 kronor till 287 kronor på 4 år. Teckna en modell som visar hur värdet i kronor ändras med tiden x år. Och i första fallet ska modellen vara linjär. Och då tänker vi linjära modeller, det är ju räta linjens ekvation, y lika med kx plus m. Där har vi den. Så vi behöver ta reda på ett k, vi behöver ta reda på ett m. Och det vi tänker oss då, ja men m-värdet är kanske det enklaste i det här fallet, och det är ju begynnelsevärdet. Ja, vi börjar ju på 395. 395. Sen när det gäller k. K är ju lika med delta y genom delta x. Och så tänker vi y är ett värde. Hur har värdet ändrats? Jo, det har ju ändrats till 287 från 395. Och det har gjort det på 4 år. Så delta y, då räknar jag ut skillnaden mellan de här två. Och vi tar det nya värdet minus det gamla. Och sen delar vi på antalet år. Och där tar vi och slår på räknaren. Så då har vi 287 minus 395 lika med, och så delar vi på 4. Och då får vi det till minus 27. Det har ju minskat med 27 kronor per år. Så vår linjära modell då, den blir ju att y är lika med k1 som vi just räknat ut till minus 27 x, och sen har vi då plus m-värdet 395, alltså ursprungsvärdet där vi börjar med våran aktie. Då har vi en linjär modell. B då, så ska vi ha en exponentiell modell. Och den är ju y lika med c gånger a upphöjt till x. C motsvarar ju egentligen på något sätt m-värdet här, att c är begynnelsevärdet, alltså 395 kronor. Och sen kommer vi till A1. Hur kommer vi åt det? Ja, det vi vet är ju att på 4 år så har värdet minskat från 287, nej, till 287 från 395. Och då kan vi räkna ut hur många procent mindre är det här än det. Så att vi tar 287 delar på 395. 287 delar på 395. Är lika med 0,7266. Så att vi har ungefär 72,7% kvar av värdet efter 4 år. Men egentligen vill ju vi veta 1 år. För tiden x är ju i år. Men då vet vi att det här, det är ju samma sak som vårt a-värde upphöjt till 4 år. Så att a upphöjt till 4 lika med 0,7266. För det är så att om jag har en förändringsfaktor upphöjd i 4, så får jag den totala förändringsfaktorn för 4 år. Så den totala förändringsfaktorn är det där. Och vi har då 4 år där. Och så tänker jag, men nu vill vi bara ha A. Och då gör vi som så att vi tar den här totala förändringsfaktorn. Vi vill bli av med upphöjt i 4. Och det blir vi genom att ta upphöjt i en fjärdedel. Eller ta fjärde roten ur 0,7266. Och då får vi vårt A-värde. Så här har vi den. Och på min dosa så finns det en snygg upphöjt i 1 igenom där. Så jag tar den och så trycker vi 4. Inversen där och sen lika med. Och så var det fel. Ja, då testar vi och ser. Har vi en annan modell då? Så då tar vi 287 delar på 395 lika med. Sen kör vi sådär och sen tar vi 4. Och då var det rätt. Så att A i det här fallet, om jag tar då upphöjt en fjärdedel av den, så blir det 0,923
Så min modell y är lika med c-värdet har vi där. 395 gånger a-värdet, alltså förändringsfaktorn för ett år, 0,923 upphöjt till x. Och då har vi en exponentiell modell, eftersom vi har x upphöjt i exponenten. Och den förra var då en linjär. Sen var ju frågan, beräkna värdet efter 8 år. Och då gör vi det med båda våra modeller. Så att vi hade då y är lika med minus 27x plus 395. Det är då vår linjära modell. Y av 8 är lika med minus 27 gånger 8 plus 395 kronor. 27 gör det till negativt gånger 8 är lika med och så plus 395. Då har vi det till 179 kronor. Har vi den exponentiella modellen, y är lika med 395 gånger 0,923 upp till x, och y-värdet då efter 8 år är 395 gånger 0,923 upphöjt till 8 kronor. Och så kör vi upphöjt till 8. Och då får vi det till 208 kronor. Och då ser vi att eftersom den ena bygger på att vi varje år tappar lika många kronor i värde och den andra att vi tappar lika många procent i värde, så kommer de här att skilja sig åt. Så det är egentligen bara när vi startar. Då är de värda 395 kronor och när det har gått 4 år så är de värda 287 kronor som är lika. Vid alla andra tidpunkter så kommer de här ha olika värde beroende på modellen. Och då är vi klar. Vi har gjort en linjär modell. Eftersom vi har någonting gånger x. Vi har en exponentiell. Eftersom vi har någonting upphöjt till x. Och där har vi den här förändringsfaktorn som talar om att den har minskat med 7,7% per år. Och då är vi klara.